Det här är bra. Det här är bra. Det här är bra. Och jag skiter i vilka som har berättat det här, men vi har ju på nu, jag och Leif och Marcus i 3 säsonger. Ni kan inte göra de här jävla rödningssåsarna på det här viset. Och man ska inte ha någon balsamik i skiten. Jag kommer att servera detta i ett litet kokglas med ett litet puder på. Utav rent kokain. Det här är bra. Väldigt liten fjol i korgen. Om man vill kan man ju fjanta till med lite florsocker högst uppe på Mont Everest där, men det är ju urlöjligt, så det är jag i. Vad fan, blir det inte tjockt då? Hör du fan att det är hela äggen? Det ska jag snacka med sen ordentligt.